Vi trodde vi var först, men det var vi inte. Elverkarna går här, inte lika många idag. Folk har börjat droppa av lite grann. Så två bilar, tre bilar här i närområdet som har åkt härifrån. Det är fruktansvärt mysigt här. Jag kan verkligen rekommendera att åka till Elmia husbils- och husvagnsmässa. Det var jätteskoj att vara här och mycket folk som vi har träffat och många följare som vi har träffat som har kommit fram och uttrycker sin beundran för våra filmer. Och man känner sig nästan blyg när de kommer, för det, jag tycker själv inte att det är någonting. Men ja, verkligen roligt. Det var en toppenresa det här. Men vi tänkte nog kanske dra oss hem över imorgon lördag. Det håller på ända till på söndag det här, men jag tror vi åker hemåt. Vi har nästan bestämt det tillsammans här. Vi börjar tuffa upp över imorgon, för det är ju nästan 80 mil vi ska köra. Så. Ja, vi får se.